Eu tô mantendo o vídeo. Então, se começar já. Our penis lie to Telemann. So we should. I don't know what this has to do with me, I could. Alltså ibland kan det vara kul, ibland kan det vara tråkigt, så det beror på ibland. Det är typ gott. En minut på mitt intro. Okej. Ja. Lite lång tid. Okej. Jag stannar där. Vänta, vilken knapp är det man stannar på? Vänta lite mer. Nu kör vi. Ska jag försöka ta sig ner till någon annan. Han gubben där nere. Så får vi se om vi klarar det också. Och där uppe nere. Hedvin fungerar. Push cart. And push cart. And push cart. Push cart. Wee. Nay. Nay. They got there. Nej, nu måste vi spawna. Du kan hoppa in i void, liksom. Wait. Den där är min. Bra. Just det, vi ska läsa instruktioner också. C2, press C4 på kameran. Håll B to break. Jaha, just det, B. Det är förståeligt. B, break. Tänkte jag inte på förut. Så smart är jag liksom. Wee. Rock ner och vi. Hade ni vågat det här på riktigt? Eller hade ni inte, eller kanske? Lite 17 så. Kom igen. Kör på mig då.
påminna. Nej, jag vill åka med dig. Jag vill åka med dig. Så, dra nu. Jag hoppar med han. Jag hoppar med han. Varför hamnar min sån där lilla kars på en sån där? Nej! Jag ska vara först, jag ska vara först. Så igen. Nu kommer det skitmånga här. Är det någon som har kommit till mål? Oj. Förut var det. Nu ska det här hamna min sån här kart snett. Varför man inte här? Här precis. Förstår folk bara här? Förstår folk bara här? Jättekonstigt. Ja, jag tror en annan skott. Så, nu rör vi. Inte om den har så bra, men... Nej. Det är bara mig som jag vill ladda in. Det är väldigt mycket part jag spelat, alltså såhär. Ja, de har slidit sen. Tänk att de sitter ihop det då, om de hör lagget sönder. Wait, kom man dit då? Jaha. Här nere har nog inte varit. Tror jag inte. B. B. Det här är slödan. Jäklar, såg ni? Videon. Såg vi? Vi åkte liksom innan hjulet. Men, oh, jeez. Tror du vi skulle åka av det? Det känns lite som man ska åka av det tiden. Jag hoppas att den här videon blir längre då. Att vi åker då. För så här, jag håller in slow down-knappen. Eller jag håller handen på den. Eller fingret men nu. Så jag kan bara trycka där om det skulle skita sig. Det kanske inte blir så lång video. Jo, jag kommer nog känna häng med dig på. En gång till. En gång till. Pushkart, pushkart, pushkart. Jag tror att det var typ det. Bara nej! Jag var ganska fej på ett spel. Så framme. Så att vi framme. Let's go. Min sån här kart fastnade ju. Det tog jag nej va. Det är tips. Seriöst. Sär i öst. Jag vill ha gul, jag vill ha gul, jag vill ha gul. Så, tack. Kör. Okej, man ska inte hoppa när man är i luften. Och vad för station här nu? Den blockar ju liksom. Aha, jag kommer för dig. Är
jag fastnar. Nej, jag fastnar. Men tjejerna åker inte. Åk då. Jag skulle ha privatserver på det. Kom igen nu då. Go! Oh my, vad händer? De där störde bara. Lite frifull åkning. Okej, jag trodde det var också rör. Jag kommer nog komma i mål nu också. Det kan jag tro. Tänk dig på Snowdon-skyltar. Om det fanns en. Jo, det fanns det väl såklart. Såg jag bort. Jag tror att de måste börja samlas. Pusha. Tack. Nu kör vi. Jeez. Vad det finns ju en annan slöj som jag tror man sitter på rumpan. Nej, varför går hon? På det där spåret. Åh, det är så svårt där. Thank you.
Där kommer noben. Är han seriös? Fan vad coolt. Kyrkoskott. Så jävlar. Komma snabbare. Oj jäklar. Ja, det kan man säga. Snabbare här. Okej, okay. Jag skojar, skojar. Så man kör. Jag ser inte ens framåt. Så vi har ju klarat det. Det har vi. Men vi håller oss inte. Yes, grön! Himla röd. Snart vi nära 50 prenumeranter. Eller 50 subscribers. Så finns på att prenumerera. Vi är just nu på 44. Senast jag kollar. Ska vi inte prenumerera? Jag håller på B. Snart är vi ner. Jävlar. Oh my god. Nej!
så då sa du skulle bromsa, då bromsa jag. Nu kan vi göra så här. Så. Kan jag göra. Kolla på YouTube Short. Alltså vem vill ha YouTube på svenska? Break, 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 break! Oh my, hey! See you tomorrow. I went to Hiroshima, Japan to find people who hate America.
så nu kör vi här. Let's go. Nej, jag kommer inte se dig tomorrow. Den här sliden var ganska kul. Om jag gillar såhär, om jag just packar det. Så jag gillar när jag packar det så. Så kan den här vara kul. Så jag vet inte om du säger det är det. Eller om det bara kan bli kul. Men det är kul. Ni måste testa den här, tycker jag. Nu är någon som är mål. Igen. Nu ska vi inte hoppa i farten i alla fall. Så nu ska vi hoppa. Ja, man ska hoppa. Wait, nu var det trails här. Yes, jag vann. Va? Det är inne på server. Jag kan nästan sätta in en kontrollserver. Knappen är vårt. Jag vill ha galen där han har dator. Nu testar vi den här. Den går ju uppåt. Jobbigt. Kommer vi gå uppe? Tror jag. Nu kommer en kul tro. Ska vi åka igen då? Ja, det är inte. Eller ska vi först kolla vi. Hur lång video blir det? Vi kan åka en gång till. Vill ha lite mer robotskam så ni ska ta och gilla och prenumerera. Jag tycker på din klocka för att få mig tisa. Nu kommer skitmånga episoder. Just jag tittar i en av mina prenumeranter, Stelka. Thank you.
Det var sjukt att vi klarade det. Breaks. Nu brukar ta ett litet break här. Den sparar vi sitt ljus här. Vänta mig så här. Fan vad chilla känns. Ja, så att det här var allt. Tack för att ni kollade. Hej då.